Thank you.
Verkligen. Innan vi kör sista låten så presenterar jag bandet återigen. Fantastiska musiker. Jag är extremt glad att få spela och chansen att spela med dem. På piano, Anton Dramberg. På bas, Samma Lattel. På trummor, Emil Norman Kristensen. Sist men inte minst, altsaxofon, Johan Kristoffersson. Vi tackar för oss och vi är glada att ni var här med oss ikväll. Delade kvällen. Nu kör vi sista låt som sagt. Också en låt som ni kan hitta på plattan. Den heter All I Could Think About Was Her. Och den låter ungefär så här. Förlåt, jag heter Niklan. Spela trumpet. Tack så mycket. Som sagt, All I Could Think About Was Her. Thank you.
Axel Holmberg, Johan Kristoffersson, Samuel Lövdahl och min mamma Kristiansen. Jag heter Nick Lahman och vi är Nick Lahman och Peter. Tack så mycket för det.